Vad gör du? Har du hamnat i lådan? Kolla här, mamma sorterar barnkläder. Oj. Många högar. Kan vi... Åh, titta, glömde den. Den måste du ha i sminkväskan med. Var den tröjan fin? Den ska vi hänga upp till lillebror. Den kommer han kunna ha sen. Så, hur gör man med den då? Hur gör man med den? Ja. Siktig. Så, jag sätter fast den där igen. Kan du sminka mamma? Vad händer med den? Det kommer vara alldeles pudrig här, tror jag. Sätta på den. Så, vad ska man göra med den då? Vad gör man med den? Kan mamma ha den? Så fin jag blev. Oj. Är det bra? Det är dags att måla taket. Nu ska vi röja det sista här. Sen kör vi. Kolla! Skulle du hjälpa till? Ja, jag vet. Pappa redo för att måla? Ja, nej, det blir aldrig. Nej, du får göra det ändå. Aldrig någonsin. Men jag ska måla taket. Du ska bara göra... Nu pussade du mig, Anna. Fick en puss. Hej. Vad gör pappa, Anna? Vad är pappa? Är han där inne? Hit in ska köket. Snart köksleverans. Är du stor stark? Jag går ut med den. Okej. Okay. Åker du? Du tappar inte den på tån? Nej. Nej. Oj. Du har paraply, vad har du av det? Vill du ha ett paraply? Ja. Ja. Är det kul att busa i regnet? Jag har en Du ska vara med. Får mamma dem? Får mamma ta dem? Tack så mycket. Tack så mycket. Får titta? Tack. Det roligaste, det är inte bänkskärm vi tar loss nu. Hej då, bänkskivan. Ja. Kasta bort dem på tippen. Nej, pappa ska ha den som arbetsbänk i garaget. Det blir bra, va? Svårt att bära de här. Ja.
Så här i köksrenoveringstider så blev det mellanmålsbak. Här har vi ett par pizzamuffins, vegetariska. Och med de lite ljusare osten är veganska. Får vi hoppas att de här smakar gott. De ser goda ut, de luktar gott. Jag har Korns rökta skinka. Vegansk i dem. Champinjoner, oregano, lite tomatpuré. Så jag blandat ihop en pizzadeg som är gjord på mandelmjölk. Sen på glutenfria grova mjölmix. Olja och jäst och lite salt. Och på toppen då lite ost. Och de veganska är exakt likadana fast annan ost på toppen bara. Mm. Vad gör du, Ayana? Åh, vita du! Och Oliver då? Ritar du målarboken? Jag har med pennor. Ska du ha med pennor? Vilken färg vill du ha då? Allihop. Du allihop? Hej, hej. Jag har det. Umpa, umpa. Nappen behöver du inte väl? Visst, så innan min fötter är så. Men du är trött i fötterna? Ja, det förstår jag. Bort, inne på ett fötter. Så, oj, hade hon den nu? De äckliga. Ja, hon får inte ha. Du skulle lägga dem någonstans där hon inte kan ta dem ju. Ja, nu blir hon arg.